Älskling, jag har en överraskning. Okej, okay, är du beredd? Håll i dig. Stäng av! Alltså, lite uppskattning kan man ändå visa för the effort. Effort för vad då? Kallar du det här en överraskning? Det här var inte överraskningen. Vi ska på konsert i helgen och kolla R&B Legends där bland annat Genuine uppträder. Oh my god, vad roligt! Fast du glömde en detalj. Barnen sitter och äter. Vad fan?